Tjena! Sveda kall. Det är torsdag, det betyder retro gaming och med mig så har jag... Tok-Jocke, mitt hälsningsfras. Tjo tjim! Här har ni Joakim. Mitt hälsningsfras. Min hälsningsfras, Mitt ja. hälsningsfraset! Varför ser ni den här loggan och inte spelet som jag brukar? Jo, för att lyssna här. Så jävla bra. Vilket spel är det vi ska spela? Jo. Oj, vänta, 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 vänta! Shaq Fu! Ser kul ut. Han är rätt tränad. Detta är ett av de sämsta spelen som har gjorts genom tiden. Jag har spelat det för 20 år sedan och aldrig rört det igen. Men vi tänkte göra en liten duell mot varandra. Jag med dåliga händer mot Jocke som är dålig överlag. Men jag arbetar händer. Han kommer åt alla knapparna samtidigt, så att... Vi har ingen aning, vi har inte tjuvtränat eller någonting. Vi tänkte köra en bäst av tre. Låter bra. Eller först i tre beroende på korta matcherna är det. Det får vi ändra på eftersom. Och sen tänkte vi också att... ja. Vi, vet inte vad du ska säga? Nu, vi får inte välja samma gubbe två gånger i rad. Varje ny match så måste vi välja en ny gubbe, för det är så lätt att hitta en favorit, lära sig ett slag som fungerar bra och sen sitter man och mashar den hela jävla tiden bara. Okej, det låter så, som bra spelregler. Så, ja men då kör vi igång. Vi ska ha en duell. Ja. Tryck på start. Nu ska vi se. Det här är då Shaq Mephis Wood. Åh, hon var läcker. Den ska jag börja med. Oh, Beast Raya och en zombie. Okej, okay, jag kommer köra zombie Raya och jag ska... Oh, jävlar, han kör Shaq. Ja, jag tar Shaq Hullenil. Då tar vi den här, tryck på start. Kan jag få ut på hjärtat? Sparkar ni sönder skrivbordet? Du! Ja! Jo! Tänkte säga något där. Mother. Men man får inte svära. Åh, oh, jävlar, nu har jag ingen aning om vilka knappar det är. Wow, så gör man så, så gör man så, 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 så. Yes, första, första, första. Åh, oh, fan, vad kan den knappen vara? Åh, oh, kolla, man kan ju... Nej, sluta nu, jag hittar en knapp. Nej! Sluta, jag hittar en knapp, kan man säga så? Nej, så är det jag gjorde. Varför paus? För att du trycker på start varenda jävla gång med dina feta jävla lappar. Det är den jag gjorde. Kolla här. Titta. Kom där. Kom där. Kom där. Kom där. Kom där. Wow! Hur gjorde jag det ändå? Vad fan, nu testar jag. Försöker lära mig tricks och det förlorar jag på. Det ska man aldrig göra mot en mashare som Jocke. Jocke och Kenny, de är såna här. Kolla. Knappmashare. Och ni vet, jag har sagt det så jävla många gånger. Jag hatar dem som i fightingspel. Kolla, vad fan gör du? Det är rond 2 nu. Ja, det vet jag. Som bara försöker, alltså som bara mashar knappar hela tiden. Du är så jävla lång. Du, fan, varför sparkar du inte över mig? Jag vill hitta någon jävla... Alltså hoppar han precis när jag får till den. Vad fan hoppar du förresten? Nej, för fan. Yes, kom igen. Spöa han, spöa. Lyft dig upp dig, bara för att få stryk. Så är det. Kom igen! Nej, oh! Nej, kolla ditt liv. Det var på det lilla berömda. Ja, det där. Jo! Nej, du är snäll. Go in peace, säger han. Det är ju snällt. Go in peace, bra. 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 BH. Bra. Bra. Okej, okay, nu ska vi välja nöj. Han gillade jag inte. Då testar jag den här jävlen då. Nej, jag skulle ha kattbruden. Vill jag ha. Då tar jag han Raya. Raj, laj, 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 laj. De passar ju faktiskt lite ihop de här två. Det kan bli farlig. Du har svärd. Ja, yeah. Svärd inte. Det är inte rättvist. Nej. Nej, det luktar råtta. Jag tyckte faktiskt hon var söt. Tumma upp om ni tyckte hon var söt. Vi ska... Oh! Vilken jävla träff jag fick in där. Kolla! Va?
göra detta, hon gör det här. Ja, men vad fan? Vet du vad jag märker? Du trycker bara på en och samma knapp. Nej, det gör jag inte. Ja, men det är de två. Du bara sparkar. Du har inte använt någon av de andra knapparna. Den har jag visst det. Wow! Så du vad jag gjorde där? Det är de två knapparna också. Ja, men det gör jag. Det var ju där jag fick den. De två där uppe. Ja. Det var den jag fick. Fan, det är inte rättvist det här. Kolla. Ser du? Ja, det är när du gör så. Ja, men håller inne den och sparkar så blir det. Så. De knapparna används inte. Det är bara sparkknappen du gör samma på. Så, nu gör jag såna här jävla. Jag ska... Ah! Jag fattar inte det här med att de springer emot. Så har jag lärt mig hur man gör, men vad fan. Fury! Hon är arg. Kom igen, extra skada. Kom igen. Ja, 2-0. Vad sa vi till 3, va? Ja, och det kvittar vad jag gör så kommer jag förlora. Men vi får köra en match till bara för att... Det är roligt. Nu ska jag vara... Jag funderar på om jag tar Zombie istället. Ja, men annars kan jag bara... Nej, han är värdelös. Ta inte han. Fan vad du än gör. Tar vi han då? Ja. Så har vi Seth. Seth Rydell! Men det roliga är att han stavar ju... Det ska vara egyptiskt. Han är ju S-E-T-H. Mm, det är ju en... Det är en antikrud, va? Oh, så. Jag bara trollade fram mig. Vänta, har jag ingen sån? Nej, fan! Jävlar, jag testade. Om man trycker på den så gör man... Fan, jag vet om man får sån här Fury nu. Nej, du har Fury. Jävlar. Ska jag vinna en match? Jo! Vi får ge henne en liten applåd av oss, Ankan. Tumma upp om ni tyckte jag var duktig. Nu kör jag... Jävlar. Alltså han sparkar. Mina sparkar är OP. Kolla. Mina sparkar är totalt OP. Första förlusten! Vi har bara spelat in i... Vi har inte spelat in i 8 minuter. Har vi inte? Nej, men jag får ge dig en liten chans. Ska du se om du kan komma först i 3 då? Det är du som ska komma upp. Hon har inte varit, va? Nej. Voodoo. Men nu har vi varit alla. Nej, du har inte varit. Nej, jag har inte varit han. Nej, men vi har valt alla gubbar. De olika gubbarna. Ja, då är det sista matchen nu, för jag kommer vinna. Ska jag ta chacken då också? Så? Chacken! Varför gör han så? Hon gjorde en bön då. Ja, visst. Ja, det kan det vara. Åh, oh, jäk. Nej, kan borde docka. It's getting hot in here. Kom igen, chacken! Shaquille O'Neal, det var en av... De bästa basketbollspelarna på 80-talet. 90-talet? Nej. Googla. Alltså det här spelet är... Eller, ja, början av 90-talet kanske. Det är så man får sådana här. Nej. Jag tycker jag får in sina helvete, men ändå så... Oh, jävlar, nu fick jag... Au! Pungen sparkar man inte på. Wow, sicken avslutning! Ja, men det är ju fler ju. Jag lägger ner min karriär. Jag lägger ner min karriär som YouTuber. Varför kan man inte hoppa? Eller vad fan gör man det? Kan man inte trycka snett? Typ? Alltså, jag borde... Ja. Slagen är ju inte mycket jag hör. Oh, jäklar, den var kul. Som vill jag få in. Står du här fan? Hon borde kunna göra någon voodoo, ej? Ja, alla borde ha några jävla specialer. Man har hittat dem. Det är fan inte det lättaste. Ja, men så djur där nere då. Långa jävla fanskap. Han är så lång. Han hade kunnat stå på andra sidan banan och träffa henne egentligen. Jag vill få in en sån här. Ja, men fan! Oh! Yes! Mästarens mästare.
Nej, det får du ju ha grattis till här faktiskt. Tack, tack. Jocke. Det är sådana här, där ser ni, jag är inte bra på det där W-A-S-Z eller vad det är nu du ska köra med. Det ska vara sådana här snässpel. W-A-S-D. Ja, yeah, det var samma. Ja. Det är sådana här det ska vara. För helvete. Ja, nej. Vet du vad du lovar? Att förlora dig så skulle jag få klippa av din mustasch. Nej, ska jag bara. Lycka till med det korta fjunet här. Ja, som sagt, grattis till Jocke. Andra retro gaming han är med på och andra vinsten. Svaj, null. Men det är bara att bita i det sura. Förbereda något. Alltså det roliga är att jag kollar aldrig, när jag är med folk, kan jag berätta för er som är nyfikna. Så jag kollar aldrig på spelen innan, utan tillsammans så väljer vi ut ett spel och så kör vi det. Så att jag kan inte sitta och tjuvträna eller någonting. Så ni märker, för att då hade han ju inte vunnit så jävla lätt med 3-1. Hade du inte vunnit med annars. För då hade jag ju vetat alla de här och slagit ut på mig. Men, slagit ut? Jag ska inte sitta och ursäkta mig för att jag gjorde något så värdelöst att jag fick tårar i ögonen igen. Men du tröstar inte dig flera gånger. Tumma upp om ni tycker synd om mig. Hej då. Ha det gett. Ta det lugnt. Ta tårdrock.